De kommande två avsnittet kommer att handla om någonting som jag pratar om i princip alla mina böcker och alla mina studiedagar. Och det handlar om lektionens sex viktigaste moment. Och det handlar sedan om hur man skapar fungerande spelregler. Varje lektion i skolan, fritidsaktivitet och samlingar för skolan, alltså alla aktiviteter innehar i princip sex olika moment. Någon gång vill du få gruppens uppmärksamhet. Ja. För att berätta någonting eller instruera. Och då kan man sen tänka sig, först man måste tänka på det, hur kan jag förbereda för uppmärksamhet? Och egentligen det hela den här utbildningen har handlat om hittills. Förebygga med de svåraste eleverna, att förbereda i tid, att våga vara lite mer formella och att förstå betydelsen av de här första minuterna och så vidare och så vidare. Men sen finns det andra saker, jag menar, hur rummet är möblerat, färgsättningen i rummet, hur lång passet är, för länge kanske man tappar på gruppen, vad man har för meningsfull uppgift, hur grupparbetet är strukturerat och så vidare och så vidare. Kommer vi till lite senare. Men alltså det finns så mycket som påverkar just möjligheterna att få det här gruppen att fungera. Jag minns när Åsa fick ta över sin svåra grupp att hon hade inte material på plats. Ingen hade beställt åt henne. Hon fick undervisa i ett genomgångsrum eftersom ordinarie klassrummet renoverades. Dofter från skolmatsalen kom halv elva varje dag in i rummet. Alltså det var väldigt många försvårande omständigheter som gör det jobbet lite tuffare förstås. Så ju mer du kan göra för att förbereda för uppmärksamhet, desto större sannolikhet det kommer gå bra att få uppmärksamhet. Men sen är det så hur man får uppmärksamhet. Och där är kroppsspråket och ta scenen, och vi har redan varit inne på detta. Att hur du tar din plats och hur du är koncentrerad tillstånd. För att öka sannolikheten att få eleverna att lyssna och följa och att hänga med i instruktionerna och veta vad som ska hända och passets struktur. Sen är det dags att ge en instruktion eller ge din information. Och här kan jag rekommendera att ni tajmar detta. Alltså ha sett på stoppuren på din mobil eller be någon annan tajma dig. Så hur länge pratar du? De flesta pedagoger ganska grovt underskatta tiden. De säger, ja, hur länge har du instruerat? Ja, 5 minuter. Nej, egentligen går kanske 10-15 minuter. Vi är verbalt släkte. Vi pratar. Jag pratar för mycket. Många pratar för mycket. Och det gäller att korta ner de här instruktionerna och gör dem så kärnfulla som möjligt. Komplettera med det visuella så att de är också synliga och du inte bara pratar hela tiden. Sen kommer lektionens viktigaste moment, det kallas för övergången. Du har gått igenom dina instruktioner. Du har tagit emot frågor, du frågar gruppen, förstår ni vad ni ska göra. Och sen säger du de här magiska orden, varsågod och sätt igång. Och om du har inte varit tydligt och inte checkat upp att de verkligen förstår, vad är första frågan du får? Vad ska vi göra? Ja, men du har gått igenom allting och du begriper inte varför de måste fråga dig igen. Ja, och vet de var de ska ta väg? Vet de vad de ska arbeta med? Har de klarhet över tidsramarna? Vet de hur det ska lämnas in och hur det ska bedömas? För att om du går ut i en grupp och du inte vet basen om vad som händer, vad jag förväntas göra, förstå hur det ska gå till, förstå mina tidsramar, förstå när vi ska samlas igen. Det skapar en viss oro och det blir en ineffektivitet. Så checka upp innan du lämnar, innan du går ut i enskilt arbete, i grupparbete, projektarbetet, att de verkligen vet villkoren och vad som kommer hända. Ja, sen är det dags med enskilt arbete och grupparbete. Du går runt och checka upp och svara på frågor när man räcker upp handen. Du går runt och hjälper till så gott du kan. Det gör vi de flesta oavsett aktiviteter. Det gör man ofta. Och då är det också mycket intressanta frågor. Stanna kvar lite längre än du tror att du behöver för att se till att eleven i arbetet. Att gå från sidan
istället för rakt framifrån, så du har fokus på deras arbete och inte på dig, för det är ett arbetspass, inte en relationspass just då. Och kolla att de verkligen vet sina roller i de här olika grupparbeten de deltar i. Ja, det är en uppcheckning helt enkelt. Och det är viktigt att du visar att du har koll och du hinner runt och så vidare. Och sen den sista delen är uppföljningen. Att vad har vi lärt oss och vad har hänt och hur kan det här grupparbetet bli bättre nästa gång? Och vilka problem stöter ni på? Vad har fått ut av det här? Vad var mest intressant? Vad vill du veta mera? Hur ska vi göra annorlunda nästa gång? Och man kan kanske inte kan dra alla de här frågorna varenda gång. Men jag tror att det behövs lite oftare att man utvärderar och följer upp vad man har varit med om. Så om man fuskar med någon av de här sex sakerna, så får man också lite mer problem. Och det gäller att vara lite självanalytisk och lite sårbar och reflektera kring sitt eget görande, sin egen professionalitet. För att säga, okej, har jag förberett för uppmärksamhet tillräckligt bra? Vad kan jag göra mer av? Har jag tagit scenen på ett bra sätt? Är mina instruktioner tydliga och korta och vet alla vad som förväntas av dem? Vet de var de ska ta väg och hur de ska göra när de ska arbeta själva i grupper? Har jag koll på alla, går jag runt så att jag hinner med dem som behöver uppföljning och har en känsla att mina instruktioner har gått fram, och har vi sammanfattat och utvärderat vad vi har varit med om. Lektionens sex viktigaste moment.